Jag heter Therese Rå. Jag är 27 år gammal. Jobbar för Back to Business som instruktör. Jag har samboer och är från Bergen. Jag har spelat fotboll sedan jag var 7 år. Det är kämpekäkt. Det är väldigt socialt och det är en genial träningsmåte. Jag tror jag ska hålla en hemlighet ovanför deltagarna på CT1-grad nu. Det är att jag löper maraton. Min plan är att jag ska skli under radarn. Att de inte ska se på mig som en trussel, men heller inte som en byrde. Och på den måten nå synsikt långt i 71 grader nord. Mina styrkor är att jag är utholden, målbevisst och skicklig sta. Mina svagheter är att jag är superdistré, kan inte kart och kompass och jag är en superpingle i form av att jag inte har någon styrka i armarna.